Stämning och tradition. Julen med Kanal 1. Önskar vi er alla så här mitt på eftermiddagen strax när julkvällen börjar. Och vi, det är en samling sångare och musikanter som ska bjuda på kända och älskade julmelodier en stund framöver. Här bakom mig finns till exempel ungdomskören Voice, och här finns också den stora Ibra-kören som under Lennart Järnestrands ledning ska fortsätta med Fröjdas vart sinne. Striderna blod och larm,
här med jul och traditioner och sådär. Vad Ibrakören som sjöng här. Men jag tänker på, kanske måste jag säga, de allra, inte de allra yngsta, men en nästan yngsta. Här till exempel har vi en grupp som består av två tjejer och två killar. Och ni kallas för Dolce. Ja, ni nickar. Därför att ni har inte börjat sjunga än. Dolce, det betyder ju sött, va? Gör det? Ja. Ja, det gör det. Ja, det stämmer ganska bra. Jag tänkte så här, julen för er, alltså julafton, det har ju blivit nu, televisionen har ju då den här ankan, ni vet, som håller på och kvackar och så vidare. Och den här gräshoppan som sjunger på slutet, i svensk tappning till och med. Men så mycket sång är det väl egentligen inte i det där Kalle Anka-köret. Jo, men det är det visst. Lyssna på det här, ska vi se. Mm. Zoom. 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 Zoom, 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 zoom. Zum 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 zum. Vackert det var. Det hade inte gräshoppan klarat av. Inte ens i svensk tappning, det kan jag garantera. Ja, vad var det? Jag kände igen det, men vad var det för någonting? Ja, det var Zoom of Colibri. Jaha, de där fåglarna, ja. Åh, ja, så är det. Ja, men ni ska sjunga någonting annat, vet jag. Det, vadå? Ja, det heter Bright, Bright, The Holly Berries of Alfred Burt, som är en carol. Jaha, en carol, det är en julsång, va? Mm. Engelsk? Kan man förmoda? Ja, han var amerikan, men... Ja. Vi säger ändå engelsk, får vi se vad som händer. Lycka till med den. Bright, bright, the holly berries in the reed upon the door. Bright, bright, the happy faces with the thoughts of joys in store. White, white, the snowy meadow wrapped in slumber deep and sweet. White, white, the mistletoe neath which two lovers meet. This is Christmas, this is Christmas, this is Christmas time. It's Christmas time. Gay, gay, the children. Children's voices fill with laughter, fill with glee. Gay, gay, the tinsel things are from the dark and spicy tree. Day, day, when all mankind may hear the angel's song again. Day, day, when Christ was born to bless the sons of men. This is Christmas, this is Christmas, this is Christmas time. It's Christmas time. Tack så mycket, tack så mycket. Dolce. Sött var det, jag menar sött på rätt sätt. Ljuvt kan man väl också säga, va? Det som hör julen till, det är de här gamla kända sångerna. Ja, de här har ju varit kända, en del av dem i alla fall, som vi har hört nu. Men det är sånt här som återkommer år efter år och som alla människor, oavsett kategori och ålder och alltihopa, mycket väl känner till. Det ska komma nu med hjälp utav Voice. Varsågoda. Thank you.
utlovade visst lite svensk musik här, Inger Einarborg. Men det var det ju inte på slutet i varje fall. Nej, det var det inte. Nej, det var amerikansk, så att vet inte vad. Och så i arrangemanget vet jag inte vad det var för världsdelar med här. Nej, det är det man undrar. Och de här tablåerna då som barnen höll på med här, det är alltid snöbollar och snögubbar med och sånt där. Ska det vara på jul? Det tycker du att det ska vara. Ja, jo, jag vet att det är många som tycker det. Och det är, ja, varför inte? Inger, du sjunger alltså. Det gör jag. Julsångerna just nu, ja, har du hållit på? Absolut. För full hals. Så mycket jag bara orkar. Ja, det. Och sen så tar julen slut och så vidare, och då får man sjunga någonting annat. Men ja, när du ska sjunga nu, och vad blir det svenskt? Jag vet. Det blir svenskt, ja, nu, ja. Jag har valt en sång som jag tycker hemskt mycket om. Mm. Och jag hoppas andra också tycker om den. Det är en text av Jeanne Otterdahl, och den heter När det lider mot jul. Mm. Varsågod. Tack. Strålar en stjärna förunderligt vit i öster på himlen hon står. Hon lyst över världens oro och strid i nära 2000 år. Det är inte bara de här bullriga kanske lekarna som vi såg för en stund sedan innan Inger sjöng här som hör julen till, utan någonting mycket speciellt är ju tablåerna, jultablåerna som barnen har kanske i skolan redan innan de slutar eller söndagsskolan strax före jul. Och de där tablåerna, de består av sång, de består av tal och uppställningar överhuvudtaget, ofta i dräkter, i kostym får man väl säga, utklädsel. Och de har alla samma ämne, julevangeliet. Lyste stjärna som en sol och en
ni få höra den underbara berättelsen om den allra första julnatten. Det hände sig vid den tiden att kejsar Augustus befallde att alla människor skulle mantalskriva sig för att betala skatt till romarriket. Då fick var och en gå till den stad deras släkt kom ifrån. Eftersom Josef var av kung Davids släkt fick han gå till Betlehem tillsammans med sin trolovade som hette Maria, och hon väntade barn. När de kom fram till Betlehem så var det överfullt, så de fick ingenstans att bo. Men till sist fick de plats i ett stall utanför stan. Då blev det dags för Maria att föda. Och hon födde sin förstfödde son, lindade in honom i en filt och la honom i en krubba fylld med halm. På ängarna utanför Betlehem var några herdar ute på natten och vaktade sina får och lamm. Plötsligt bländades de av ett starkt ljussken från himlen och de blev mycket rädda. Och när de kunde se igen stod en ängel framför dem. Var inte rädda, herdar. Jag kommer med ett glädjens budskap till er. I natt blev världens frälsare född. Om ni går till ett stall utanför Betlehem kommer ni hitta ett nyfött barn som ligger lindat i en krubba. Det är Guds son och hans namn är Jesus. Herdarna fick se och höra många änglar som sjöng: ära vare Gud i höjden och frid på jorden till människorna som Gud älskar. När änglarna hade försvunnit sa herdarna till varandra: kom så skyndar vi oss till Betlehem och ser om det här verkligen är sant
De hittade stallet och fick se barnet som låg i krubban. De blev mycket glada och berättade för Maria och Josef vad ängeln hade sagt till dem. Detta är berättelsen om när Jesus, Guds son, föddes till jorden. Den ska berättas i alla tider över hela vår jord. Oh.
det dags för Ibrakören som faktiskt ska få hjälp utav Voice. Och i Ibrakören finns det solister också. Och alltihopa så ska de få ett ackompanjemang utav musikanterna här i studion i en julfantasi. Thank you.
Ja, det var en julfantasi. Välkommen Mikael Järlestrand. Tack så mycket. Ja, det är svårt att skilja här på kapellmästaren som heter nästan likadant. Precis. Ja. En julfantasi. Jag pratade med Inger förut, hon som sjunger. Och det gör du också, Mikael. Ja. Verkligen. Och julen då och så vidare, det är fullt upp med allt det här. Det är mycket sång i både hus och kapell. Ja, jag förstår det. Och vi klargjorde aldrig, vad händer då när julen är över? Då tar det slut alltihopa då? Ja, då gäller det att hitta nya vägar. Ja. Och för mig går vägen ner till Filippinerna där jag ska sjunga lite i januari. Jaha. Ja, lite varmare och skönare. Ja, just det. Kan det bli mycket varmare än i en tv-studio så här. Men jag önskar dig lycka till på det. Du är musikdirektör, utbildad. Är du det? Ja, inte riktigt. Ja. Jag har sysslat lite med historia också. Musik och historia. Ja. Kallas musikhistoria förresten? Ja, inte riktigt. Nej. Vanlig historia, Karl XII och sånt. Jaha, och då ska det bli en sång om Karl XII nu. Nej, det ska det inte bli, utan... Jag ska sjunga om en plats där den största händelsen i världshistorien ägde rum. Och det är Lilla Betlehem i Judaland. Mm. Vad är det för sång? Det är en sång som är hämtad ur en musikal som heter Stjärnnatten, som handlar om det som hände. Mm. Då får vi höra den. Varsågod. Tack. Betlehem, lilla Betlehem, du som är i Judaland, ifrån dig skall det komma en frälsare för alla som är villiga att falla ner och tillbe hans namn. Betlehem, i dig fann Gud behag, där vid början av hans rike för sitt folk Israel. Betlehem, lilla Betlehem, du
som är i Judaland. Ifrån dig ska det komma en frälsare för alla som är villiga att falla ner och tillbe hans namn, hans stad. I dig fann Gud behag. Där blev början av hans rike. För sitt folk Israel. Betlehem, lilla Betlehem, du som är i Judaland. Ifrån dig skall det komma en frälsare för alla som är villiga att falla ner och tillbe hans namn, hans namn. Tack ska du ha, tack Mikael för det. Ja, sånger om julen, julsånger. Vi har hört svenska, vi har hört amerikanska, engelska. Det här var en modern svensk sång där ämnet och temat onekligen var julen. Nu ska ni få lyssna till en mycket berömd fransk julsång. Fransk, säger ni, vad kan det vara för någonting? Jo, det är en sång som faktiskt kallas för den religiösa Marseljäsen. Den komponerades av en fransman som hette Adolphe Adam. Och då vet ni förstås att det är fråga om O helga natt, Adams julsång som vi säger gärna här i Sverige. Här ska den framföras utav körerna och solist är Jan Holmgren. O helga natt, o helga stund för världen, då Gud är män till jorden steg ned. För att försona världens brott och synder, för oss han dödens smärta han led. Och hoppet
tunga bojor. Vår jord är fri, himlen öppen är. Ut i en var du ser en älskad broder, och se din ovän skall bli dig kär. Från himlen bragte frälsaren oss friden, för oss han ger sig i sin stilla grav. Med de här julsångerna så har vi velat önska er en riktigt god jul. Men kvällen är ju inte slut än, så än finns det tid för er att skicka en julhälsning. Kanske sitter någon och väntar på den just nu. Och låt inte den någon vänta förgäves. God jul önskar vi er alla. God jul önskar vi er alla.